Jag vet inte, det här med själen, det är ju spännande att tänka på. Det är också ett svårt ord. Men en sak vet jag, det är att det finns själar som liksom förbinder oss alla, skulle man kunna säga. Samhället tror jag har en själ. Och en del tror, jag tänker på att även folk har själ, folksjälar och sånt där. Så att jag tänker fundera lite grann på det som är en större själ än den, bara den individuella. Och jag tänker göra det utifrån en bok som jag har skrivit som jag tror finns någonstans här i lokalen. Du lovade att visa den sen, va? Ja. Den heter Till bildningens försvar. Och bildningsbegreppet kommer att spela en viss roll här. Jag kan säga det på en gång. Men det kommer också krisbegreppet att göra. Och jag börjar med att visa nunan på en landsman som också var mycket i Uppsala på sin tid. Nämligen P.O. Enqvist, som många av er känner igen. Landsman så tillvida att vi båda är från Västerbotten. Han är inte kvar i livet, men han skrev många bra och viktiga böcker. Men en bok tycker jag särskilt att jag tänker på i sådana här sammanhang. Och det är hans självbiografi, Ett annat liv. Och jag vill liksom lyfta fram den därför att han drabbades ju efterhand av en väldigt svår sjukdom som vi kallar alkoholism. Och han skildrar i boken hur svårt det var att komma ur det där. Det ligger liksom i sjukdomens natur. Han skildrar det ganska dråpligt, jag ska inte berätta om alla de där episoderna, läs dem gärna själva. Men det viktiga är kanske just det här att han för att kunna klara sig ur det där behövde göra något väldigt grundligt med sitt eget liv. Han behövde leva det helt annorlunda. Läkarna sa till honom, det är kemiskt. Du kan inte ta en droppe. Då åker du dit igen. Så då levde han så. Han levde helt och hållet utan alkohol. Och det blev då ett annat liv. Och ibland så är det ett annat liv vi behöver leva faktiskt. Hans exempel tycker jag är ett av de mest strålande på att det gick utmärkt. Några av sina bästa böcker skrev han också när han hade börjat leva ett annat liv. Och det hänger då ihop med, tror jag, med krisbegreppet. Alltså en människa som är i kris, med eller utan själ, behöver göra någonting grundligt. Och det behöver vi också göra tillsammans ibland. Vi behöver göra någonting åt saker och ting för att de ska kunna förändras. Och när jag hade varit covid-sjuk här för ett par år sedan, alldeles i början av pandemin, så var jag så överlycklig efter en 5-6 veckor när jag kom ut på andra sidan och hade både överlevt och kände mig liksom lycklig över detta. Så tänkte jag, vad ska jag göra när jag är så glad? Jag gör en bok, tänkte jag. Så då gjorde jag det och hittade texter som jag hade skrivit under hela min karriär, liksom, som jag inte hade tänkt på att de alla hade att göra med kris. Så då gick jag tillbaka till dem och samlade några av dem och skrev också nya texter om kris i det sammanhanget. Vi är numera vana vid att se den här typen av bilder. Och det här tillhör det som plågar oss just nu. Trumpism kallar vi det för. De är inte helt utan redskap. De har med sig bibelord, de har med sig flaggor och en massa föreställningar. En sak som vi vet om dessa föreställningar, tror jag de flesta av oss som sitter där i alla fall, är att väldigt mycket är alldeles tokigt. En del av de påståenden som fälls är liksom inte möjliga att fälla egentligen, kan man tycka, men de fälls ändå. Och fäller man dem tillräckligt ofta så förgiftar det samhällskroppen. När vi tänker på kris så är det ändå rätt ofta sånt här vi tänker på. En krisberedskapsmyndighet vid namnet MSB. De har tillgång till filtar och helikoptrar och annan utrustning. Det är jättebra när det har hänt något sånt där. Eller något på andra sidan jorden. Då kan vi också skicka bredbukiga flygplan dit och så kan vi göra en insats. Men de verkliga kriserna, de börjar längre uppströms. Liksom. Det här är bara resultatet av underlåtenhetssynder som har skett i det förflutna. Det tycker jag det kan vara värt att jakt på. Och låt mig säga ett par ord bara om krisbegreppets historia för att det här ska framgå klart. Själva ordet kris är grekiska och jättegammalt. Och användes först inom medicin. Krisen var det moment när man hade varit sjuk ett tag och det skulle liksom avgöra. Skulle man bli frisk eller skulle man kanske gå under? Så det är liksom ett sånt begrepp. Och så småningom under en lång tid, så framförallt på 15, 16, 1700-talen när krisbegreppet diskuterades vidare, så flyttade det liksom från kroppen till samhällskroppen. Och jag gillar det här uttalandet av Immanuel Kant i slutet av 1700-talet. När man har en kris, ungefär som för PO, så måste man liksom göra någonting åt det så att
det tillstånd man uppnår efteråt är, på det ska man kunna resa ett moraliskt anspråk på en skillnad. Har vi en kris i samhället så måste den liksom, vi måste göra någonting åt det, vi måste förbättra. Och det gör krisbegreppet, tycker jag, väldigt intressant. Det står i motsats till en sorts lite slarvig vardagsanvändning av krisbegreppet som går ut på ungefär att vi har det lite jobbigt just nu. Det är någon sorts, och det här är ju ganska ofta. Och på det sättet blir också kris väldigt vanligt. Alltså det är en sorts inflationsbegrepp. Man använder det ständigt och jämt. Men den här kärnbetydelsen tycker jag är värt att slå vakt om. Ett moraliskt anspråk på en skillnad. Någonting måste bli annorlunda för att det här verkligen i genuin mening ska bli bättre. Och på det sättet blir det ju också inte bara ett empiriskt begrepp, om jag får använda det uttrycket, utan också ett politiskt begrepp. Ett samhällsmoraliskt begrepp. Och det kan vara ganska viktigt. Att jag kallar den där boken Från Estonia till Corona, det har att göra med att vid den här Corona, vet alla vad det är, Estonia förliste ju. Det var inte en kris kanske, men det var en katastrof. Ungefär vid samma tidpunkt, strax tidigare, så hade den här rapporten kommit. Och i början på 90-talet så gjorde man stora förändringar. Lindbeck-kommissionen föreslog åtgärder för den finansiella kris och den ekonomiska kris som Sverige då hade. Mycket av de krisfenomen som vi har idag är faktiskt följden av de förslag som man kan läsa om i den här rapporten, menar jag. Det är en diskussion vi kan ta sig lite djupare om ni vill på frågestunden. Men jag menar det. Och då kan man säga att det var kanske inte så mycket vunnet. Ibland måste man gå ännu djupare och fundera över orsaken till kriser för att komma vidare. Och en del av den politiska utveckling vi ser idag tror jag vi har rötterna till här. Det finns inte en kris just nu. Det pågår många. De är relaterade till varann. Jag ska komma tillbaka till det alldeles i slutet. De har med miljö, klimat och sånt att göra. Men också med sammanhållning och identitet. Den här samhällssjälen som jag nämnde finns någonstans där. Vi är lite osäkra på vart vi är på väg. Och har varit det ett tag nu. Och vi vet kanske inte riktigt heller vad ordet framsteg betyder längre. Jag vet i alla fall det knappt själv. Och jag tycker väldigt få formulerar det på något vettigt sätt. Om kriser sa man förr att de jämnade ut samhällen, skapade en sorts stunde noll. Efter en kris kunde man börja om från början och så var allt möjligt. Så är det inte längre. Kriserna idag, oavsett om det handlar om miljökatastrofer eller om det handlar om samhällskatastrofer, så är det ofta så att det är samma mönster, de fattiga drabbas värst. Det är inte så att det utjämnas. Skillnaderna snarare ökar än minskar. Vilket Walter Scheidel har skrivit om den här boken. Så här ser boken ut på vänstersidan. Men för mig hänger den väldigt mycket ihop med en annan bok som jag skrev några år tidigare. Den kom ut 2017, som har rubriken Antropocen. För mig hör de här begreppen väldigt mycket ihop. Och det har vi inte kunnat tänka förut. Bildning har varit ett lite gammaldags begrepp kanske, som finns någonstans djupt ner i 1800-talet och som väldigt mycket handlar om den personliga frigörelsen och möjligheterna till det, att man ska ha kunskap för sin egen emancipation. Och kanske också att formas till medborgare enligt ett medborgarideal som fortfarande gäller förstås, lika väl som att bildningens kunskapsbas är fortfarande lika viktig. Men jag tänker mig att vi behöver ett annat bildningsbegrepp som mer tar hand om själen, kunde man säga. Och som också tar hand om den typ av kriser som nu hör ihop med antropocenbegreppet. Och jag ska säga några ord också om det begreppet här strax. Men allra först ska jag visa bilden på denna person som nyligen har varit i rampljuset i sin kista. Det är definitivt första säsongen, jag tror det är sjunde avsnittet av The Crown. Där hon får på Buckingham Palace besök av en professor som heter Hogg, en blid herre som tycker att han är lite konfunderad över varför han är där. Det beror på att drottningen tycker att hon är inte så jättebra på jobbet. Det är lite svårt för henne, tycker hon. Det kommer statsmän och filosofer och säger märkvärdiga saker och I'm a little bit on the back foot, säger hon då lite stillsamt och ber sin medhjälpare skaffa fram en informator. Det får bli den här professor Hogg. Vilket ämne, frågar medhjälparen, general education. Och det kanske också lite har med bildning att göra. Hon vill kort och gott hänga med. Och jag
ska du säga en sak som jag tror är det viktigaste som jag kan säga ikväll. Nämligen att hon vill, vad vill hon då? Hon vill göra sig gällande. Hon vill inte bara sitta och lyssna på verbala pingpongbollar som får omkring i luften, utan hon vill delta. Hon vill få det där som man behöver för att kunna delta. Hon ska delta på Buckingham Palace. Det kanske är lite speciellt och möjligen lite krävande. Men alla har vi platser där vi behöver göra oss gällande varenda dag. Jag tänker mig att ett bildningsbegrepp handlar om att utrusta oss med det som vi behöver för att kunna helt enkelt vara människor. För att vara människa tror jag i väldigt hög grad är att kunna göra sig gällande. Och i det stora samhällssammanhanget då så handlar det väl också lite grann om att göra sin röst hörd. Man gör sig rätt mycket gällande med sin röst. Och därför är jag väldigt privilegierad. Jag kan stå i 45 minuter nu. 15 har gått redan. Till att säga så här saker. Och ni får lov att lyssna. Men alla har vi chanser. Och alla ska vi ta chanserna till att göra oss gällande. Och hävda någonting som vi tror på och tycker är rätt. Och då är det bra att det finns någonting under orden och bakom dem också. Min bok om bildning handlar väldigt mycket om olika typer av kriser för demokratin. Ann Applebaum, som vi nu tar upp några personer som figurerar i boken som har betytt mycket för mig när jag har tänkt på det jag skulle skriva den. Ann Applebaum skildrar från Östeuropa, från Polen framförallt och även Ungern. Det som, och det finns på svenska nu också. När jag skrev det för några år sedan så fanns det bara artiklar i The Atlantic. Men nu kan man läsa om hur hunsad hon blir. Hon var liksom under 90-talet tillsammans med sin man som var polsk eller var polsk politiker. Så tillhörde hon de som gladdes åt utvecklingen där. 20 år senare när man är framme på 10-talet så märker hon att hela samhället har liksom rusat över till demokratifientliga positioner. Och hon själv blir som sagt hunsad och förföljd kan man väl säga. Och hon skildrar det. Det är en kuslig utveckling och den är mycket snabb. I boken figurerar Czesław Miłosz. Jag har själv klippt in det lilla. Det där. Från en bok. Det här är säkert på något hotellrum. Men det jag fäst med vi egentligen är när han är pojke hemma i Vilnius och läser, skanderar och videos tillsammans med andra skolbarn. Skildringen av det som han gör i sina memoarer mitt i Europa är väldigt fin. Där han återkallar den här känslan av när man är 10-12 år gammal och sitter 50 pojkar med ångande munnar i det där gamla skolhuset. Jag var i Vilnius för några år sedan och besökte faktiskt det där skolhuset också. Så jag har varit där och försökte fantisera om hur det var. Och då säger han att då lärde jag mig mer än jag lärde mig under hela mitt liv utav meningslöst magasinerande av tomt vetande. Det var den där första ursprungliga upplevelsen av att kunna skapa en, liksom en känsla tillsammans av att just kunna läsa Ovidius och förstå lite latin. Och det här kanske var det viktigaste för mig överhuvudtaget. En filosof i Cambridge, jag bodde där på 00-talet några år. Och då var han professor där och vi stämde träff. Jag skulle skriva en recension om en här i staden bekant person, kanske nämligen som hade kommit ut en biografi om, nämligen Ingemar Hedenius. Jag ville veta vad en av Storbritanniens ledande filosofer tänkte om Hedenius och han bad att få bjuda på lunch. Så jag gick till Trinity College och när jag kom dit så stormade han fram mot mig och sa: vi har så fantastiska bibliotekarier. Jag har lyckats få tag i en bok där jag hittade två rader om Ingemar Hedenius. Och då förstod jag att vi behövde prata om annat den där lunchen än Hedenius, och då gjorde vi det. Och då fick jag upp spåret liksom på Simon Blackburn, som han heter, hans egna böcker. Och som handlar väldigt mycket om en sorts samhällsmoral. Han har skrivit böcker som heter Think, hur man tänker. Eller han har skrivit om dödssynderna till exempel. Och så har han skrivit om moral på olika sätt. Och ett begrepp som jag har lånat från hans fina författarskap är begreppet etisk miljö. Och det tror jag också är ett, så att säga, grunden ett själsligt begrepp. Hans tanke är väldigt enkel på ytan i alla fall, men på djupet är den komplex. Nämligen, vi har en naturmiljö, den har vi lärt oss att ta hand om och försvara. Vi måste värna miljön, säger vi. Vi gör det inte tillräckligt, vi är dåliga på det, men vi vet att vi måste. Han säger
vi har en etisk miljö. Den är lika viktig, men vi värnar den inte. Vi bryr oss inte ens om den. Vi säger hårda ord till varandra. Vi framträder som om det inte spelade någon roll vad vi säger. Men det gör det. Så samtidigt som vi ska ta plats, yttra oss, hävda vår röst, göra precis det där som drottningen kanske inte riktigt kunde, nämligen göra oss gällande, så ska vi samtidigt göra det på ett sätt som gör att vi upprätthåller den här samhällsmoralen, säger han. Och det tror jag var väldigt viktigt. Det var väldigt viktigt för mig i alla fall. Och sen fick vi ett tiotal skildrat av Applebaum och andra, där det liksom har kanat ut för mer och mer. Och det är lite grann, kan man säga, den känsla som bar mig när jag skrev den här boken. Det finns motinstitutioner, sådana som verkligen har försökt att hålla det högt och uppe. Folkhögskolorna i Sverige till exempel, den klassiska folkbildningen, är sådana institutioner. Och där finns allt från lek till böcker, och där finns den kvinnliga folkhögskolan på, eller just på Fågelsta i Sörmland till exempel, och Brunnsvik där borta. Och det finns 155 stycken idag. Några kan gå väldigt långt med sin bildning, som i det här klassiska exemplet på när man använder den för sin emancipation, som Tara Westover där till vänster, som är gäst hos Ellen DeGeneres här. Den studien har ju upphört, men hon kom med en bok för några år sedan som många av er säkert har läst eller sett, och som handlar om hur hon bryter sig ut ur ett mormonfängelse, kan man väl säga, sin familj i Idaho där hon växte upp, och så småningom hamnade just i Cambridge och läste politisk filosofi och gjorde stor karriär med sina memoarer när hon skildrar det här, fast hon bara var 28 år gammal, tror jag. Här finns en gnutta Elin Wägner till exempel också för kombinationen, tycker jag, av ordet, skrivmaskinen och odlingen, i form av hennes trädgårdsskötsel och hennes fina böcker om just landskap och miljö före det ordet egentligen började användas. Summan av det här, när jag hade hållit på ett tag och skrivit den här boken, är några ord som jag liksom lyfter fram nu här, mest som, inte för att de fullständigt fångar allt, men därför att de fångade en känsla i alla fall som jag hade då 2018-19 när jag gjorde det här klart. Och som inte har släppt mig, kan jag säga. Först det där citatet från Yeats, som ju blev så otroligt citerat runt om i världens alla medier 2016 när Trump hade kommit till makten och när Brexit hade beslutats av britterna, nämligen detta om att det inte finns något tydligt centrum längre. Att de här centrala begreppen som just framsteg, riktning för samhällsutvecklingen, och kanske därmed också riktning för oss själva som individer. Jag tror det finns, jag försöker arbeta mig framåt, ett samband mellan den här individuella själen och den kollektiva. Att vi blir svagare även i oss själva när vi inte har ett tydligt centrum. Och då menar jag inte någon som bestämmer allt, utan jag menar bara liksom en gemensam förståelse. Denna centrumsvaghet har blivit påfallande. Kunskap, den kunskap som skulle användas för att underbygga vår möjlighet till medborgerlighet och att göra oss gällande, har i väldigt hög grad reducerats, skulle jag vilja säga, till en kunskapsprestation som ska mätas och jämföras och som då ska ge underlag för någon sorts karriär i ett system där betygsinflationen är galopperande och där det är väldigt svårt att veta vad det finns för samband mellan betyg och själva prestationen. Det menar jag är ett problematiskt sätt att tala om kunskap. Och sen är det svårigheten att förstå vad som sker. Delvis därför att många av oss inte riktigt kan läsa allt på skärmarna. Det flimrar för mycket, det kräver för mycket förkunskaper, och det blir väldigt udda det man behåller. Det här kunde man också koppla, som jag gör i boken, till sviktande läskunnighet och den typen av saker. Att framförallt unga pojkar läser alldeles för lite och inte heller kan läsa särskilt bra. I långa loppet är det inte en särskilt bra grund för samhällsutveckling. Då kan man göra som den här också nyligen avlidne mannen Rush Limbaugh. Evangelikal radiopratare i USA. Han låter som han ser ut, kan man säga. Han tänker som han ser ut. Kanske borde sträcka sig lite för långt. Pinsamt nog är han historiker. Eller var han historiker? Jag skäms nästan på min professions vägnar. Men
han var väldigt smord i käften, kan vi å andra sidan beundra honom för, och ljög hela tiden. Det finns den här undersökningen, ni vet, som är särskilt i USA men även här, där man får liksom statistik på hur mycket folk ljuger i medierna. Och där låg Trump väldigt högt. Han såg ut att ha ledningen, men då visste man inte, då hade man inte tittat på siffrorna för den här mannen. Det var liksom omöjligt för honom att gapa upp det där utan att det blev en lögn. Och jag har faktiskt provat, jag har bott en hel del i USA, och att sitta och titta på hans hypnotiska 2 timmars föreläsningar under Floridas sol, där den här tämligen välbeställda publiken rasslar med sina juveler när han pratar. Det är en skrämmande upplevelse. Man får hålla fast i stolen för att inte vilja fly ut på gatan. Liksom. För precis allt är fullkomligt åt helvete, om jag får använda det uttrycket. Och då tänker jag att det kan lite grann ha skälen att göra med just framträdelseformen. För här tycker jag vi ser något annat, en annan form av själ och ett annat tonläge. Jag behöver inte övertyga dem, det är ganska uppenbart. Det är också någonting med trovärdigheten, tror jag, som sitter i hur det går till när man pratar. Och vi kan tänka på etisk miljö. Den etiska miljön som omstrålar en sån här person, eller ljusgestalt kanske vi kunde säga, är en helt annan än den som står ut från radioapparaten när Rush Limbaugh pratar. Dessbättre finns det andra historiker, Rush Limbaugh, till exempel Tim Snyder, som en av de ändå ganska många som under de senaste 10 åren har fångat de här tendenserna i samhällsutvecklingen, gett dem kropp, kontur, ord, beskrivning, analyser. Många politiska teoretiker, många statsvetare. Den senaste boken som jag just nu håller på att läsa i det här ämnet är just utkommen på svenska, och jag redan efter att ha läst halva vill jag rekommendera den, utav en statsvetare från Österrike som heter Natascha Strobl. Radikal konservatism heter den boken. Den fångar väldigt mycket av tidsandan, kan jag säga, i en utmärkt kort analys. Och då tänker jag mig att det är någonting här som vi har framför och som vi borde göra, och ett arbete som vi behöver göra. Som utgår från sådana här begrepp som antropocen och bildning, men som handlar om egentligen att vi har chansen att göra något som medborgare, nämligen att försöka använda de institutioner vi har, som jag kallar de kunskapsuppehållande institutionerna. Vi befinner oss just i en sådan. Och att vi har ett samarbete att göra för att återinföra det som har gått förlorat, kan man säga. Bland annat att restaurera viktiga begrepp som bildning. Och det skulle man kunna kalla för en bildningspolitik. Den här mandatperioden kan vara en bra period att börja. Där ska jag hoppa över. Jag ska snabbt ta oss igenom ett kort antropocenavsnitt på 4 minuter, eller 4,5 kanske. Och då vill jag börja här på min egen, jag är faktiskt anställd på Tekniska högskolan i Stockholm. Och där såg det ut så här för 100 år sedan. Och ni som är i Uppsala vet ju ungefär vad det går ut på. Det här är en väldigt entydig bild, och svaret på den där frågan tycker jag intressant nog är väldigt enkelt. Vi vet precis vad som sker här. De får sina diplom och går de ut i industrin och gör en nyttig insats. Och alla vet precis vad de behöver lära sig för det också. För 100 år sedan alltså, nu är det annorlunda. Men samma fråga här, inför den typ av komplexa utmaningar som vi har idag, många kopplade till kriser, är inte alls lika enkelt. Vad ska de, vilka diplom, vilken examen behöver man för att hantera den här typen av situationer? Och det här är bara en. Det kunde vara helt andra hudfärger, helt andra miljöer, helt andra platser. Men frågan är fortfarande lika komplex. Det är svårare nu. Och jag tror att en del av de, ska vi säga, politiska och opinionsmässiga kollapser som just pågår har att göra med denna svårighet. Alltså reaktionen är ofta vanmakt, och efter vanmakten, kusin med den, är rädslan. Man blir väldigt nervös över att det här sker, och man försöker göra något åt det som man inte klarar av. Här har vi ännu en sån situation där det är jättelätt att vara glad när man har kommit fram till ett nytt avtal i Paris 2015 i december. Men vi vet hur det går. Det blir ingen större ändring. Inte tillräckligt fort i alla fall. Och några behöver ju inte ens nämna namnet på för att förstå att det finns problem. Det finns några motinstanser igen då, jag kommer tillbaks till dem. Jag kunde ha en skylt på Uppsala universitet här också, men jag har inte det. Det är några institutioner som jag själv har lite mer starkare beröring med. Nya begrepp som fångar den här verkligheten åt oss genom forskning. Planetära gränser, som vi var 29 forskare som
publicerat tillsammans med Johan Rockström i spetsen för nu ganska länge sedan. Det hjälper oss att tänka, men det gör ju inte själva jobbet. Det måste vi göra som medborgare. Och en del då, för att ta ett annat begrepp, då har fångats av det här begreppet antropocen. Bara för att nämna att min egen bok inte är unik, så vill jag säga att det kommer ut väldigt mycket om det här begreppet. Det myntades faktiskt i Sverige av Paul Crutzen, en nederländsk klimatforskare med mera, som fick Nobelpriset i kemi 1995 för han var med och upptäckte ozonhålet och skrev om detta. Och kommer det här då citatet som ni ser här till vänster, år 2000 på en konferens i New Mexico. Han bodde för övrigt en period i Gävle. Det är inte värt att inte glömma bort. Han gick på Brynäs hemmamatcher, sägs det. Iförd lågskor. Han var brobyggnadsingenjör. Det finns mycket att säga om honom som är ganska festligt. Jag skrev hans dödsruna i Dagens Nyheter för något drygt år sedan när han hade gått bort. Och då, alla dog 2021, kan ni komma ihåg, så för framtiden. Och då tog jag reda på vad firman hette som han fick jobb på i Gävle. Det var det ingen som visste. Jag ringde Gävles olika stadshistoriker som hade visst allt om Gävle och sådär. Så, ja, av Crutzen kom vi ihåg. Det var så jag fick reda på det där om hemmamatcherna för lågskolorna. Men bara han jobbade? Nej, det har vi ingen aning om. Och så där, den ena efter den andra. Så gick jag ut på nätet och började, nätet är otroligt. Där hittade jag någon liten jävla skitfirma i Gävle som hade brobyggnad på programmet. Och där hade han jobbat alltså, som konstruktör något år. Så hade Bert Bolin satt in en radannons i Dagens Nyheter. Vi behöver en program, heter det, som kan programmera datorer. Det var ovanligt på 50-talet, slutet på 50-talet. Det hade den här mannen aldrig gjort, men han tyckte det var jättekul med matte i skolan. Så han sa, får jag börja? Ja, du får börja. Så då fick jag börja som programmerare som han aldrig hade gjort. Och sen började han gå runt och skrota på institutionerna och ta kurser och sådär. Och så småningom blev han Nobelpristagare i kemi som han aldrig hade läst faktiskt. Det är viktigt att vara intresserad. Man kan säga, han gjorde inte en bildningsresa där. Vet ni varför han bodde i Gävle förresten? Det var för att hans fru kom från Finland och han från Nederländerna. De hade bestämt sig för att de skulle inte bo i något av deras länder. Och då fick de ta något mitt emellan och då mätte de på kartan och så blev det Gävle. Så där kan det gå till. Och det här är den gamla förståelsen då. Alltså, jorden är för stor för oss att skada. Vi kan inte förstöra den, sa en annan Nobelpristagare, Robert Millikan, 1930. Så tänkte man förr. Så tänkte vi egentligen till helt nyligen. Det är så stort där. Det kan vi göra lite som vi vill med. Men ibland blir det svårt. Nu ska vi bygga mycket sånt här så att vi kan få tvättmaskinen att gå. För att vi ska inte ha andra energikällor. Jag vill egentligen bara säga att det här är också svårt. Det här är lika svårt som den förra bilden. Det är friktion. Det är liksom en väldig massa friktion. Friktionen bara växer och växer. Tänk på Gunnar Sträng. Inte behövde han tänka på det. Han bara kunde ha flanellografer där han drog upp pilar åt alla håll. Så det blev bättre och bättre och han delade ut pengar. Och drog i svångremmen bara ibland så där. Han blev med rött och rund med tiden. Men nu måste politikerna framträda i en mycket svårare miljö. Och jag tycker om de här fighting-bilderna. Jag har inte lyckats uppdatera dem efter senaste valet. Men det får väl bli någon ny fighter där. Och så här ser kurvorna ut. Och den föränderliga bilden av människan. Jag har bara en minut kvar på antropocen för övrigt. Och då tar vi lite snabbt. Så här ser det ut på jorden. Jorden som system. Earth System Trends. Det är ungefär 20-30 år gammal kunskap som man liksom har satt ihop med antropocenbegreppet. Och alla kurvorna ser likadana ut. De går uppåt hela tiden från mitten av 1900-talet. Den sorts matta som vi håller på att dra undan från oss, den är liksom 70 år gammal. Det vi håller på med det så länge. Det här är ohållbart. Ohållbart. Detta är modern till väldigt mycket kriser. Och hur blir det så då? Ja, det beror på det här. Populationen i världen växer, energin som vi använder, mer och mer konstgödsel, mer och mer papper producerar vi trots att vi är papperslösa. Och sen så är det mer vattenförbrukning och vi ringer mer till varandra och vi skickar meddelanden och så turismen. Det är lite brott på de här kurvorna här och var de senaste 2-3 åren. Men de kommer nog fortsätta upp ett tag till. Det är inte heller hållbart. Det där leder till detta. Och det leder till mycket av de problem som vi har. Och då finns det motkrafter igen, de har hållit på länge. Jag älskar den här Barbara Ward här nere till exempel, som skrev så vansinnigt klokt om ekonomi redan för 60-70 år sedan.
men det är inte riktigt den ekonomi vi tillämpar. Maurice Strong som var med på Stockholmskonferensen och träffade demonstranter i Skarpnäck, det var en härlig grej. Många som har bidragit från vårt eget land, jag håller just på att skriva färdigt en bok om det, precis den här typen av saker, om Sveriges roll i internationell miljöpolitik. Därför är jag lite färgad av detta, som ni märker. Och att det kanske rätt mycket också är en idé där just Sverige bidrog ganska mycket förr i världen, om jag gör det tillägget. Och att vi har liksom börjat tänka mer och mer på hela jorden som något som vi måste sköta om, vad vi då kallar för ett governable object. Och sen att detta har lett till olika nya formuleringar av framsteg. Jag tar lite snabbt över detta bara. För att komma tillbaka hit, de här grundläggande begreppen som berör kanske själen och sammanhållningen. Och då ska jag försöka förklara varför på de återstående 8,5 minuterna var den här återkomsten av bildnings, det gamla, slitna bildningsbegreppet egentligen har för rötter. Ja, ni har hört en del av det. Men jag vill liksom precisera mig. Jag vill tala om demokratins försvagning. För den försvagas i många delar av världen. Brutalt, som i länder som Polen och Ungern till exempel. Mera subtilt och liksom svårare att fånga och svårare att bli överens om också i andra länder. Ibland väldigt nära oss själva faktiskt. Och man kan kalla det för, man kan också koppla det menar jag till polarisering. Ett ord som har varit väldigt på modet de sista åren. Men man kan ju tala också om gemenskapssvikt. Man kan tala om att vi har ett underskott på bärande berättelser som kan fånga många av oss. Själva verket har vi ganska olika berättelser som leder käpprätt åt olika håll. Och därför uppstår polariseringen. Och sen den här misstron som är utbredd och som man ju mäter på SOM-institutet i Göteborg till exempel. Den bara ökar i vissa grupper. Andra är en ganska stabil tillit i samhället. Vi har en djupnande kris. Vi har också en, kan man säga, en expertiskris. Vi har fler experter än någonsin. Många utbildas här i stan förstås. Men det är så många av dem att vi inte riktigt vet vilka vi ska lyssna på. Lyssnar vi på vissa så får man höra vissa förklaringar, andra har andra. Det är inte lätt heller att orientera sig. Och sen har vi då detta med generationerna som jag redan har antytt att de äldre är nu, till skillnad från förr i världen, där de var de visaste, så är de nu inte längre precis de som går i första ledet. Det här är rätt mycket som är, gör det besvärligt med samhällsutvecklingen, förstår det. Och då brukar jag egentligen försöka fånga det genom att säga, i grova drag, hur har det sett ut i Sverige då de senaste 100 åren? Och detta är mycket grova drag. Men det är liksom en moralisk historieskrivning som jag verkligen aktivt gör för att försöka få oss att få syn på något. Och då vill jag gärna se det så att i början av 1900-talet och särskilt kring 1920 så var det jobbigt i Sverige. Det var en omfattande kriser, det var mycket sociala motsättningar, till och med lite hunger då och då. 1917, hungerkravaller till exempel. Vi gick ut ur den där svåra tiden i Sverige genom att göra några väldigt kloka saker. Vi satsade väldigt mycket på just precis bildning. Vi byggde Sveriges Radio, det gjorde man ju i många länder, men även här gjorde vi detta. Radion blev mycket en folkbildningsinstitution. Vi satsade på att bygga Sverige samman, kan man säga, med sådana institutioner. Vi hade också med oss folkrörelser som kunde bygga tillit. De som blev bärare av det här begreppet framsteg knöts rätt mycket till sådana här företeelser som ni ser på den här bilden. Mirakulöst nog, på bara 50 år. Förvisso utanför andra världskriget, men inte bara därför, så hade vi nått till något som närmast var en världsledande ställning i mängder av områden. Ni kan bara läsa här vilka ord jag har använt i alla fall. Och det är verkligen en stor bredd på den framgången. Det var också väldigt, jag menar, det var, folk var oense på den tiden också. Men de här djupaste motsättningarna var övervunna. Vi hade också väldigt skårade högt, så att säga, på demokratiindikatorer. Vi hade en bra samhällsinformation. Vi hade förtroende till institutioner och det fanns ett stort och etablerat och institutionaliserat uppdrag till kunskapsinstitutionerna. Nu är det inte riktigt så längre. Resten av världen har förstås förändrats väldigt mycket, men vi har en massa problem som förefaller mig i alla fall ganska mycket självförvållade, även om vi har de här bakgrundsfaktorerna.
Vi vet inte riktigt hur verkligheten ska beskrivas. Vi kämpar om identiteten, inte minst politiskt. Vem är jag? Vem får tillhöra? Vilka är vi som ingår i samhället? Vi har ifrågasättande av kunskapsauktoriteter. Det ska man förstås göra, men hur långt ska det få gå? Vi har också begrepp som åsiktskorridorer, diskurs. Väldigt mycket betoning på den här typen av saker. Och några som kanske inte har den bästa religionen får väldigt mycket kritik av några andra som tycker att de har det. På ett sätt som man nästan skulle ha varit svindlande om någon hade föreslagit på 70- eller 80-talet. Jag menar att det här är en problematisk utveckling. Och själshälsan då kanske inte är den allra bästa i vårt samhälle. Och då tänker jag mig att, nu har jag använt några engelska ord här. Att om vi tittar då på många länder, och nu följer jag lite grann Strobels analys här, så finns det element i den här utvecklingen som man kan använda för att förstå den. Ett sånt är resentiment, en känsla av att man liksom är drabbad av någonting som man inte gillar. Nära knutet till det ordet entitlement, alltså man anser sig vara berättigad till någonting. För att man har levt i ett samhälle länge kanske. Talar det språk, är så att säga jätte inne i sitt samhälle. Men de som är nya och kanske inte riktigt ser likadana ut sådär, de har inte samma rättigheter. Det är vi som är här sedan länge som har entitlement. Och det står i spänning till ett annat medborgarbegrepp som är mer horisontellt och inkluderande. Misstro är redan nämnt. Och det finns inslag av rasism i den här samhällsutvecklingen som är, tycker jag, väldigt problematiskt. Men som definitivt finns där som ett stråk. Och då tänker jag att man kan gå vidare med sådana begrepp och tänka på begrepp som radikalkonservativ har jag redan nämnt som ett exempel från Strobels bok. Att det finns icke-egalitära ideal som har mycket större anslutning idag än de hade för en generation sedan. Det finns ett ganska retrospektivt framstegsbegrepp, om ni förstår mig rätt. Alltså att man tittar gärna bakåt, nostalgiskt, för att formulera framtiden. Och det gör man också i ganska skarp kontrast med den sorts modernism som har varit stark i norra Europa och inte minst i Sverige. Man ser begrepp som postupplysning, att upplysningstänkandet inte längre är giltigt. Och att man gärna också är mycket aktivt, för att inte säga aggressivt, antibildning. Man vill inte att det ska till exempel finansieras, ett folkbildningsarbete. Man vill egentligen inte heller att folk ska vara så himla kloka. Jag fattar det knappt själv, men jag tycker man kan avläsa sånt. Det här är ord som jag ganska nyligen har liksom försökt att använda för att sortera det här. Jag känner mig långt ifrån färdig. Det här är något som rör sig just nu. Men jag tror att det är här vi befinner oss när vi ska tala om samhällets själsliga hälsa. Och då kommer man också tillbaks till kunskapsinstitutionerna. Vad ska vi ha dem till? Ska det vara mer kunskapsprestationer som ska mätas på en betygsinflationsmarknad? Eller ska det kanske vara så att vi försöker fundera över hur vi kan använda de här institutionerna? Från bibliotek och medborgarhus och sånt hela vägen över till högskolor och folkhögskolor. Och skolan, den stora allmänna skolan förstås. Hur ska man kunna använda dem för att försöka stämma i bäcken och skapa mera samling och mera gemenskap i samhället eller kanske mer fungerande själ med J alltså. Nu har jag en minut kvar. Det känns som ett besked från åldringsvården. Men vad ska jag använda de dyra sekunderna till? Egentligen ingenting tror jag faktiskt. Möjligen att ni lägger märke till att det står något där på sista raden. Nämligen ordet omställning. Det är ett ord som nu används väldigt mycket. Nämligen för att den här, vi måste liksom klara de här kriserna genom att ställa om. Och jag tillhör de som försöker hävda att det är en jättebra idé faktiskt. I grund och botten är det en jättebra idé. Men att det finns någonting om hur man gör det. Som kanske, där man kanske måste erkänna att allt kommer inte att vara så lätt. Och då får man vänja sig vid ordet förlust. Att man faktiskt får välja och välja bort. Och så där. Och då är vi tillbaka i politiken, gissar jag. Men det tror jag att det är viktiga ord där just nu. Okej. Okay. Det var precis vad jag ville säga.
Och jag har till och med gått in här, klockar in här strax under 45 minuter. Där kom det, 45 minuter. Tack för mig. Tack Sverker, jätteintressant. Du tog din början hos P.O. Enquist. Och för länge sedan så läste jag att han hade berättat från sin skoltid när Sverigekartan var neddragen och Palestinakartan hängde jämte. De var lika stora de här kartorna. Och de fick höra hur Jesus hade vandrat uppskattningsvis från Trelleborg till Norrköping på en dag. Och P.O. Enquist förstod aldrig riktigt varför Jesus aldrig hade omnämnts som idrottsman eller för sina fysiska prestationer. Det är någonting med kartan och verkligheten, eller hur? Ja, det verkar så. Jag lovade att jag skulle hålla upp din bok Till bildningens försvar, den svåra konsten att veta tillsammans. Så här ser den ut. Om ni inte har läst den, så läs den. Du berättar om din mamma här i boken, som till alla möjliga saker säger, ja, men det tillhör allmänbildningen. Ja, hon hade rätt höga krav på oss, kan jag säga. Hon tyckte att just att det tillhör allmänbildningen. Man skulle liksom känna till saker och ting. Och gjorde man då inte det, då fick man packa sig iväg och lära sig det. Liksom. Ja, vad kunde det vara för något? Ja, men det kunde vara, vad kunde det vara? Lite grann sådär, något namn. Om någon till exempel sa Gunnar Sträng, det skulle man känna till exempel. Mm. Och så skulle man känna till vad lingonlov var och sånt där. Mm. Ja, liksom allt möjligt. Och så när man hade tråkigt och klagade och gick i köket och skrotade med henne och sa, nu är det jättetråkigt, morsan kan inte hitta på någonting. Nej, det är bra att man har tråkigt. Så. Men nu kan du veta det, sa jag. Det tillhör allmänbildningen, sa hon. Hon menar egentligen att när man har tråkigt då vilar man effektivare. Jag har egentligen hela tiden tänkt att det är en ganska bra idé att ha tråkigt ibland. Det är då man kommer på nya roliga saker, kanske. Ja, precis. Man känner sig avundsjuk på alla kompisar som man inbillar sig har väldigt roligt samtidigt som man själv är tråkigt. Men ju längre jag har levt, desto mer har jag tänkt att de hade nog lika tråkigt de hemma hos sig. Liksom. Fast så tänkte man inte då. Man var hela tiden på jakt efter någon sensation. Mm. Du skriver här i boken att tänka klokt och informera att det inte är samma sak i varje enskild tid. Vad skulle du säga är det viktigaste nu då? Det ni just har hört skulle jag säga är det viktigaste. Att försöka liksom fånga samhällsutvecklingen nu. Jag tycker vi är i ett rätt känsligt läge. Och inte bara bli liksom upprörd eller skrämd eller vad man nu kan bli. Eller inte heller överlycklig. Utan just att begrunda den här situationen och försöka fundera på, särskilt om man inte är så nöjd. Jag tillhör de som inte är så jättenöjd, som ni har hört. Mm. Så kan man säga att försöka ändå tänka. Vi är fortfarande ganska privilegierade på många sätt. Det är ju mycket, vi har möjligheter att göra väldigt mycket, att använda dessa möjligheter. Och då tänker jag att det kanske har med själen att göra, eller själsfriden. Att man engagerar sig i någonting som betyder någonting, att man gör en insats. Att det låter som en fras, liksom, men jag tror inte det är en fras. Att göra en insats som nästan alltid betyder att göra en insats för andra. Mm. Och det finns så mycket man kan göra som innebär att man gör någonting för andra. Och nästan alltid leder det till att man också gör någonting för sig själv. Och att det är någonting kolossalt viktigt att arbeta med och tänka på sig själv som en. Man är ju bara en. Va? Men man är. Jag tänker att om man gör någonting som är så här liksom rätt och riktigt, så är man ett exempel för andra. Om det har jag faktiskt en liten historia. Nämligen, jag har varit ganska ofta i Sevilla, en stad i södra Spanien där det är väldigt varmt. Och de har fina påskmarscher där. Sådana här mäktiga processioner och sådär. Och där är de ute på nätterna. Och en gång träffade jag framför den stora domkyrkan i Sevilla en mycket gammal man, spröd och sådär, grått
vitt hår. Och så hade han en bländande vit skjorta på sig som blänkte så där i. Och vi kom och pratade lite grann med varandra och så det var värst vad du var fint klädd. Så ja, så ska man inte vara det? Jo, sa jag, men ändå. Och då sa han så här. Jag lever i den här staden. Och jag pryder den. Det är mitt heliga uppdrag. Att framträda liksom så, på ett skönt sätt i den stad som jag älskar. Det är mitt bidrag. Han var uppfylld av denna tanke. Och då tänkte jag, herregud. Det har jag aldrig tänkt på. Det verkar inte ha ingått i allmänbildningen när jag kommer. Men nu gör det. Nu förstår jag att man kan göra. Och på samma sätt med det moraliska exempel man kan utgöra när man utför en handling. Det var en handling egentligen. Att klä sig, att handla. Mm. Och nu har vi alla fått någonting att tänka på. Ja. Titta på era paltor. Jonna Bornemark skriver ju om omdöme. Mm. Vad tänker du om omdöme? Och vad tänker du om omdöme och allmänbildning? De är väldigt kopplade skulle jag säga. Jag tror att det med expertiskris, det är bland annat också en kris för omdömet. Alltså är man allt för insnöad på en viss typ av expertis, det kan vara ens egen eller andras, så riskerar man att trampa fel, tror jag. Det är bra förstås i många situationer, men det vi behöver kanske, eftersom vi har så gott om experter, så behöver vi mer omdöme. Det är lite grann. Det puffas gärna åt sidan. Det anses ibland inte vara riktigt vetenskapligt heller att göra en samlad bedömning. Mm. Mm. Men jag vill gärna koppla omdöme till klokskap. Alltså att det går att bli klokare. Till och med vis och sådär. Och även om man inte kan få betyg i visdom så tror jag att man kan, alla nästan förstår lite intuitivt att man kan bli klokare och visare med tiden. Och att om det behöver vi också tänka. Vi behöver tänka aktivt på det. Och jag tror att vi behöver också bejaka det som en egenskap. Och då kan man ta min gamla mamma som exempel. Jag tror hon var ganska klok när hon påtalade saker om allmänbildning. Och att det var min uppgift att ta reda på det och så. Det var ett sorts uppfostran kan man kalla det för. En speciell form av uppfostran. För att jag skulle få ett omdöme. Jag tror att hon tänkte så faktiskt. Mm. Och vi behöver mer omdöme på samhällsnivå också. Som individer kommer vi säga att vi får lite grann skylla oss själva. Men på samhällsnivå kan vi inte bara skylla oss själva. Utan vi måste också tänka på att där finns liksom några som har mer ansvar. Och som, där måste vi tänka på att omdömet följs och används. Och då är det ett problem att offentligheterna krackelerar. Att vi inte har lika mycket redaktioner som vi hade förut. Vi har med ett kaotiskt internet som är bra för mycket men som också på många sätt drar ner oss. De här krafterna är väldigt starka och de måste vi hela tiden arbeta emot. Och då behöver man några ord som vägleder den. Jag tror att omdöme är ett sånt ord. Mm. Man kan ju se att vi aldrig har egentligen mått så här dåligt som vi gör i vårt hörn av världen, fastän vi ju har det rätt bra kan man tycka. De här sjukskrivningssiffrorna talar sitt tydliga språk om psykisk ohälsa. Mm. Särskilt bland unga är mitt intryck. Mm. Men jag har inte alla siffrorna på plats kanske, men man hör mycket om det i alla fall. Men tänker du att det här liksom yttre klimathotet och det här, ja, men som jag skulle kalla inre klimathotet. Hör det här ihop? Ja, det gör det ju förstås skulle man ju kunna säga. Men kan du säga, vad tänker du om det? Ja, jag tror att det är så. Och då vill jag börja med de unga igen då. För att ja, det verkar ju uppenbart att man är drabbad av, i vissa grupper åtminstone, av klimatångest. Att man tar det in på sig på ett alldeles speciellt sätt. Det är nog inte bara de unga som känner så, men jag tror att det är vanligare där. Jag tror att man kanske blir mer förhärdad när man blir äldre. Att man är också van vid att vissa hemskheter finns. Och det kan lätt övergå i cynism, vilket jag tycker det sker ofta nu för tiden. Men vi har kortare framtid också. Ja, kanske det. Men om det finns ett samband. Formulera frågan igen. Så jag får. Ja, men om det här yttre klimathotet och det jag skulle kalla inre klimathotet. Om, ja, men hur relaterar det där till varandra?
Jag tror att det finns fler krafter än det här yttre klimathotet. Det är en av flera krafter som gör det svårare. Jag tror att det är svårt att sätta fingret på bara en. Men jag tror att återigen en del av de saker jag tagit upp här i föredraget hör hemma här. Om man till exempel har en situation i skolan där man betonar prestationer väldigt mycket, så har man nästan byggt in en ökad stress. Det tror jag är väldigt... Och har man dessutom ungefär som med kartorna du berättade om från PO, att den ena kartan är lång och man får, liksom, kan springa jättefort på den liksom, och den andra kartan är lite hoppressad och så får man inga höga betyg fast man klarar sig väldigt liksom, egentligen. Så att det betyder, man har ändrat spelreglerna så att det inte riktigt går att leva. Och så har vi haft en ekonomisk utveckling som har gjort att vissa grupper i samhället har blivit kolossalt förmögna utan att nödvändigtvis arbeta så särskilt hårt. Därför på grund av alltså tillväxten i värde på tillgångar istället för på arbete. Så det är klart att man kan känna en väldig stress över att det är väldigt svårt att påverka sin situation. Man skulle nästan kunna säga att samhället har fått amoraliska sidor. Och då tror jag psykologerna brukar kalla det för kognitiv dissonans. Mm. Man liksom har ett rättesnör som man kanske är uppfostrad av sin gamla mamma för att liksom hålla sig till. Men så finns det liksom de som seglar fram på olika räkmackor liksom helt ogenerat och får väldigt stora favörer. Och själv sitter man kvar där. Sånt underblåser frustration, tror jag. Är man dessutom bosatt i något hörn av landsbygden där alla har glömt bort den och inte ens kan få täckning på sin mobiltelefon, då kan man ju skära tänder för mindre. Mm. Och så finns det ingen doktor heller. Nej. Kanske inte ens en psykolog att vända sig till i sin... Och inget apotek. I sitt sammanbrott. Nej, men precis, så här kan man måla en litania. Och den här typen av litania tror jag berättas ganska mycket nu man och man emellan. Att en del av det politiska landskapet är så att säga gjort av en massa hopsamlade litanior. Mm. Och det är i sig ett problem att det är så. För jag tycker egentligen mycket mer om att vara... Min konstitution, min grundinställning och jag vill påstå mitt bättre jag är liksom mycket mer entusiastiskt. Jag är en entusiast egentligen. Och det är bara när jag liksom tittar på den på verkligheten som jag måste tyvärr upphöra att vara där. Jag måste peka på problem. Det är också en del av mitt jobb. Mm. Men jag tror att om jag ska försöka förstå den här själens nöd, inte bara klimatnödläget utan själsnödläget, så tror jag att det har att göra med en rad faktiskt fullständigt objektiva faktorer. Jag vet inte om psykologerna håller med om det, vi kanske kan höra sen. Men det, jag tror att det inte utan att det finns en sån påverkan. Men det är klart att formulera det här som kausala samband som gäller på individnivå, det tror jag är mycket svårt. Men däremot på någon sorts samhällsnivå tror jag att det är så här. Och alla, så statistiskt sett borde det vara så att det är lättare att ha ångest. Det finns det säkert kompletterande förklaringar. Det kanske är så att ju mer vi har lärt oss om ångestbegreppet och så där, desto lättare har vi att använda dem oss själva och känna så och så där. Men, ja, det var ett långt svar på en kort fråga. Ja, men det är bra. Jag tycker också det här med ångest kanske liknar hur vi har använt ordet kris. Att det har också devalverats på något sätt. Men den här centrumsvagheten som du pratade om, bidrar den till det här vi och dem-tänkandet? Ja, alltså jag är ju inte den som önskar någon central auktoritet, liksom någon sån här... Det fanns väl en sån från Uppsala förut, för han framträdde här i stan, allvetaren. Einar Haglund, han talade om hur allting var. Mm. Jag tror inte på någon återkomst för en allvetare, men däremot så tror jag att vi behöver någonting som bokstavligen håller oss samman. Det finns en viss sorts separatism i berättandet som gör att det till slut inte längre finns samma krav på ska vi säga, autenticitet och verklighetsförankring i berättelserna. Vi har inte så jättestor glädje av att det utbreder sig en massa missförstånd. Och där tycker jag att den amerikanska utvecklingen är i sanning skrämmande. Att tiotals miljoner människor tror på uppenbara lögner.
som någonting som man liksom har läst om i böcker som fanns förr i världen, liksom samhällen där. Och hur det var i Europa på medeltiden när man trodde att det fanns människor på andra sidan jordklotet som hade ett fotblad stort som ett paraply som de inte behövde få så mycket sol på, så kunde lägga sig på rygg och skydda sig mot solen med fotsulorna. Sådana bilder cirkulerade liksom i en sorts grotesk förståelse. Men den samma groteska förståelse av världen framträder i en del moderna verklighetsbilder. Och det är ju fullkomligt dåraktigt och det är skrämmande. Där är inte vi. Jag skulle säga att tack vare de här 100 åren av samhällsutveckling, att vi har byggt institutioner som har kunnat motstå det. Men nu har vi en massa eroderande krafter. Så det viktigaste ordet i den här bokens titel, som trodde jag var bildning, men det har mer och mer blivit försvar. Och vi lever ju också i försvarspolitikens år, eller hur? Och beredskap är också ett ord. På sätt och vis känner jag mig, jag var fullständigt likgiltig inför sådana ord väldigt länge. De behövdes liksom inte, för vi kunde ju till och med avrusta hela försvaret. Det var ju skönt, då var vi av med det. Mm. Men nu måste vi ha det igen. Men att jag skulle vilja se en utvidgad försvarspolitik som skulle inbegripa kunskapspolitiken och bildningspolitiken och så. För vi försvarar våra samhällen, tror jag, med den här typen av institutioner mycket mer långsiktigt och underhållande. Vi måste dessutom ha andra försvar som är så att säga militära och alla möjliga sorters civilförsvar och sånt där. Men vi behöver fortfarande en krisberedskapsmyndighet. Jag vill inte säga något annat. Men det är någonting med förståelsen av vad som upprätthåller oss som vi behöver mer institutionell mångfald för än vad man idag kan få ett intryck av det politiska samtalet som handlar om, inte om att knäcka ägg, men att knäcka gäng. Och liksom isolera det till små fickor av samhället som man liksom kan, där man kan utrota med någon sorts instrument. Men jag tror inte på det. Jag tror inte man kan utrota. Man måste jobba på bredden. Liksom. Och det politiska tänkandet verkar just nu nästan dött. Så jag gör desperata försök här att få oss att tänka på det sättet. Mm. Och kanske liksom då att påminna sig om att skalan på kartor kan liksom vara olika trots att de hänger bredvid varann och ser lika stora ut. Ja, det förblir en sanning. Men du, det här om att avstå, skulle vi kunna ha någonting att vinna på att avstå? Det låter som ett citat. Jag vill hålla med om det. Nej, men, jo, men det tror jag vi kan göra. Jag tror att återigen, det är väl en metafor egentligen. Kanske snarare någonting annat. Det går ju, det är fortfarande alltid bra, som Göran Persson sa efter krisen på 90-talet, att få kunna ge en ny cykel till grabben. Typiskt nog grabben. Men ni förstår liksom att man ska inte förneka det meningsfulla också i materiellt hänseende. Och det tror jag ingen av oss kan neka det. Men det är inte så att man blir lyckligare ju fler cyklar man har. Utan man ser man de där vindkraftsparkerna och ser man de liksom tvingande val som måste göras för att inte elräkningarna ska rusa i höjden för långt och sådär. Det är faktiskt smart. Varenda ledarsida skriver ju det nu, att faktiskt då äntligen efter alla dessa år insett att det kan vara bra att skruva ner strömmen lite grann, för att då sjunker priserna med det dubbla. Mm. En sån situation. Men det krävs en sån här situation för att inse det uppenbara. Det är det som är lite kusliga. Och jag tror att det är i grunden bra att välja och att avstå. Det finns ju faktiskt ord för det också, till exempel downshifting, arbetstidsreformer. Det har vi redan gjort faktiskt under 1900-talet, faktiskt trappat ner på arbetstiden. Vi har fått från 10 till 8 timmar och sådär, och några vill att det ska vara 6 timmar. Om detta då kommer det alltid att råda strid, och nu höjning av pensionsåldern och sådär. Det finns många så att säga mikropolitiska frågor som dyker upp när man diskuterar sådana saker. Men ser man det i ett långtidsperspektiv och ser på det mer som ett samhällsprojekt, ett åtagande som vi måste vara beredda att diskutera, så är faktiskt att avstå en del i den ekvationen. Men det har ju ännu så länge inte varit ett politiskt begrepp. Men jag tror att det kan bli det. Det är så att säga ett politiskt begrepp för den epok vi kallar antropocen. Det räcker att titta på de där kurvorna en stund och fundera på. Dessutom är det ju väldigt många miljarder som ännu inte har börjat på den utveckling som vi har haft här. Tänk om man bara ökar på med dem. Det går inte. Här måste någonting göras. Och det kan inte bara handla om effektivisering.
Det kan inte bara handla om produktivitetstillväxt och sådär. Det är fortsatt bra saker. Men det här återstår ett sorts tankarbete och ett politiskt arbete som inte riktigt är utfört. Det har mest varit fantaster som har kastat fram såna här idéer tidigare. Men det behöver liksom inarbetas i det politiska språket. Och det tror jag är ett politiskt språk som då vissa grupper blir väldigt rädda när de hör. De som bara fick behålla de där få procenten av BNP hos sig och såg hur alla andra blev rikare, och så sitter de där på sin torva och tycker att de borde ha mer. De vill ju inte höra ett sånt budskap. Det måste finnas ett element av omfördelning, av solidaritet i en sån här approach för att den ska bli meningsfull. Men alternativet som vi lever i nu är ganska dystert.